Per favor, non lo so. Snacka om handikapp. Pay to win. Redan läck två ju. Jag kommer läcka mer. Shit, jag var greedy. Jag med. Oj jävlar, nu läcks det. Ja, nu läcks det. Nu läcks det. Vad är ekonomi? 140. Fy fan. Jag åker på honom nu. Jag läcker igen alltså. Placeringen på mina torn är ganska värdelös. Det är därför jag läcker nu. Fan vad jag åker på det. Oj, var nu. Hejdå. Där drog jag. Helvete, nu drar du igång. Är vi båda två åker på det nu? Ja, jag åkte på som fan med 79. Alltså, jag har ju inga upgrades. Vad fan är det här? Fan.
Var fan kom de från nu? Där, vet du. Du läcker lite du. Ja, det läcks. Klar med precis. Min ekonomi är skitdålig. Jag har 77 i ekonomi. 77? 77 har jag. Köper du aldrig den där för 50 eller? Nej. Känner på mig att det skulle hända. Fuck. Ja, där jag är rippad. Nej, fan vad jag är körd. Vi är nog båda ganska rippade. Helvete vad det åker igenom. Fan gör du där spikes? Eller får du sån där superfart? Det kostar. Oh! Ska man kamma hem det eller? Ska man kamma hem det? Fuck! Jag har inga HP kvar. Så jävla läskigt alltså. Åh shit, det räcker med att något snabbt kommer och... Ja, det ja, nej, du är död. Jag vann! Fick jag någonting nu? Jag ska kolla när jag fick någonting.